Välkommen, välkommen till det årliga treåringsreset här på Sagårdsskolan. Vi ska presentera deltagarna. Sverige! Spanien! USA! Brasil! Vi har samlats många och publiken är vild. Vi börjar med reset och de som tävlar är Sweden och USA. Vi fortsätter med race 2 och det tävlande är Spanien och Brasilien. Ready, set, go! Dags för final och våra finalister är Sweden och Brasilien.